Tjena allesammans, det är en helt ny video för kanal. Idag ska vi köra detta spelet. Vi är med Pyssen 5. Var ärlig och sänk din hörlurar så att du får öroninflammering eller sönder i tuggen. Ja, för jag kommer skrika. Ja, så länge det inte är någon jävla h**barn och så. Nu kör vi YouTube! Yes, go! Hoppar in i gameplayet rakt nu om folk kan gå. Ett litet snabbt meddelande. Har ni inte subbat så får ni jättegärna göra det. Likea också, skulle stötta oss. Och kommentera en fin kommentar så ja, kör upp en pinne i röven. Och så kör vi. Nu kör vi treetop, tumble, tumble, ja, dumle, ja, samma sak. Och ja, vi hoppar rakt in i videon. Ja! Jag är skitlångt fram ju. Oj vad du var längst fram. Harry Boba Fett! Jävlar, det är det som är tempel, va? Aj, lägg av, lägg av! Grodorna gjorde inte mig någonting, så då ska inte jag göra dem. Nej, men så studsar... Den studsar mig längre fram, tack så mycket. Ja, det var denna här jag menar. Men ljusordningen. Nej, ni flata gasol! Ja, det här vill jag inte höra igen. Vi trevlig, hatar den. Så nu hoppar vi in i nästa efter några idioter som är sämst. Ja, YouTube, sen kör vi med nästa. DoorDash heter den. Och den handlar om att du ska rakt in igenom. Det finns två på varje eller tre på varje, det beror på. Mitten, mitten, mitten. Nej, nej, längst åt. Jag kommer förbi igen, jag är allra längst fram nu. Tur, nej. Yes. Jag är typ andra plats. Jag är skitlångt fram. Jag blir bara skit. Jag är skitlångt fram. Ja, det var den vänster också, det var det. Ja, det var det jag så. Ja, det var varför den var lite ljusare den där sidan. Eller? Du vet inte, det kollar jag inte. Klarade, 37 poäng. Yes, vi klarade. Vi klarade, jag tror vi. Yes. Exakt, exakt. Och vem sa att vi inte skulle klara det i YouTube, ha? Jo, det var ni! Och där hade ni fel! Nej, men nej. När du hoppar på. Gå på det hos hela tiden. Gå på det hos. Okej, bra. Ja, man åker ner. Jo. Är det bara en boll eller det är mer? Men jag skruvar ju sig! Kolla nu, den skruvar sig! Kolla på skuggan. Kolla nu, kolla nu, kolla nu. Ser du? Och sen rullar den tillbaka här nu. Aj, nu jag har åkt ut. Ja, jag har åkt ut. Ja, men ni hade rätt, ni som sa att vi inte skulle vinna. Aj, det är denna igen. Kolla. Ah, nej, ja, okej. Okay. Nej, nu jävlar. Sänk volymen. Ja, det var där jag gick förra gången. Men sen blev jag fucking nerputtad av de jävla fanskubbarna som bara springer efter mig. Jävla bönor med händer. Det är fyra som är längst fram. Det var ju mysigt. Men ja, sänk volymen ändå allihopa. Vad fastnar jag? Oj, jag trillar ner. Alltså... Magna... Kom igen, Martin! Kom igen! Kom igen, Martin! Kom igen! Kom igen, Martin! Kom igen! Jag klarar mig! 50 poäng! Let's go! Jag klarar det! Klarar du? I topp 20! Vi får se! Let's go! Ja, det är den här med i slutet, så... Så dampar man som ett helvete. Denna, vi måste få guldiga bollen, vi måste fan få det. Stå helt stilla på de här sakerna. Åh, jag klarade det! Det är första gången jag klarar de där sakerna, var du? Ja, jag brukar klara det, men... Skillar ni? Det är 39 poäng! Vi är andra, tredje plats, fjärde plats. Jag blev puttad av varenda en. Oh, vi fick ju det! Att vi fick guldbollarna! Martin! Vad fan jag menar? Det är denna igen! Ja, YouTube, vi klarade inte det förra gången. Då ja, det var lite otur.
det var bara lite otur. Ja, så är den där också, ja. Ja, men nu är det mysigt att det här, ja. Han är bort i huvudet också. Okej, nej, nu behöver jag nog. Vi ligger på första plats, kom igen. Ja, det gör alla. Alla ligger på första plats. Nej, jag mosar om en planet. Nej, det kommer jag blir mosad. Let's go! Kom igen. Tic-tac-toe nu. Inte tic-tac-toe, vet du. Hexagon. Martin. Ja, jag har den här en gång innan. Martin, jag är skitbra på detta, bara så du vet. Okej. Jag brukar alltid vara på toppen. Hoppa nu i början. Jo, men hoppa sådär söligt, okej. Du vet. Hoppa. Kom och kolla. Jag är ju såhär. Kolla, jag är såhär söligt. Jag springer på direkten. Vänta, jag ska bara springa och förstöra för alla. Jag faller ner. Jo, jag faller ner till den. Jag faller ner. Jag är skitbra på detta, bara så du vet. No. Okej, detta är skit. Aj, jag är på allra längst ner, typ. Ja, det är jag också strax. Vänta, jag har ett stort hål. Ej, blå! Oh my god, jag lever. Du är skitbra för dig. Är du på allra längst ner på de blåa? Nej. Är du eller? Jag är på den lila, och jag är tredje ner. Men jag kan falla allra längst ner. Hoppa hela tiden. Jag tror. Men jävla idiot. Jag faller på. Jag måste säga. Jag är på gula. Alla. Du vet det. Jag är på lila ovanför den nu. Bra. Nej, jag är alla riktningar nu. Nej, nu trillar jag ner helt. Nej, det gjorde jag inte. Nej, nu trillar jag ner helt. Trillar du också ner? Nej, det gjorde jag inte. Jag har en plattform för mig själv nu. Nej, jag skojar. Vänta.